gott folk. Här kommer lite hackfolk som ska med och tävla. Det är alltså Polo Bears, Norges och det är samhällsbyggnad Icebreakers som ska vara med och tävla. Så vi gör så redo. Tre, skena vindar här nere. Det är till att jubla. Kan ni jubla? Publikens jubel. Härligt. Ja. Är vi redo? Starten. Var har du tagit vägen? Jag gick och gömdes en stund. Så fort mera har du dragit in. På andra sidan så släpper man iväg nästa deltagare i sitt lag. Och det är ju som så att det är 0,1 grader plus i vattnet som de här ska kämpa emot. Så det kommer bli helt fantastiskt. Solen är ju med oss en liten stund till. Det glädjer vi oss. Det är faktiskt väldigt svalt och härligt här nere på ängen. Så det är uppfriskande. Ja, nu är det väl bra. Morgon, perfekt. Det är nästa team som ska få samtal här. Hej då.